Din tredje bana. 400 meter häck. Det är en bra start på Granat som är framme vid häckarna först och leder loppet till en början här. Är Aho, banan innanför henne som väl ser ut att vara tvåa. Svantesson öppnar också ganska bra längst ut. Det är en klar ledning för Moa Granat. In på upploppet så har hon 10, hon har 15. Hon har jätteledning mot de övriga. Gör ett väldigt bra lopp här. Två stycken häckar kvar. Vad kan det här sluta för Moa Granat om hon orkar hela vägen in? Det är finländs på andra. Och så utmanar också Hanna Karlsson där och är uppe på tredje plats nu. Men Granat kommer att vinna och gör det på. Ja, vadå? Vi har ingen klocka som stannar där. Men fint lopp om Moa Granat och Hanna Karlsson fixar tredje platsen. Mm. Som vana trogen så öppnar hon riktigt offensivt Moa Granat och leder in i kurvan och drygar ut den ledningen när hon kommer ut från kurvan till upploppet. 56-37 får vi upp nu, ett personligt rekord för Moa Granat. Ja, det kändes ju som att det var ett bra lopp det där som hon fick till och härligt, riktigt härligt löpt. Ja, och det är så kul att se. Och hon har ju sagt det själv, Moa Granat, att min tanke är att gå ut tufft. Och sen så småningom, ju bättre jag blir det sista upploppet, alltså sista 100 metrarna, de två häckarna som finns.